Ingen som säger något. För du är inte nere i rätt kanal. Ah. Nu då? Ge mig 3 minuter till, vad så ska vi vänta in och se om det kommer några fler. Det finns bara 6 stycken i filen, gissar jag på. Jag har därmed bara en som anmält frånvaro. Yes. Nej, för rättelse 2 har anmält frånvaro. Det är nog bara glömt att anmäla på hemsidan. Han är långt i frånvaro. Nej, han är borta hela veckan, säkert. Okay. Hur många ligger Gustav? Bedömt så är det 6 stycken ikväll. 4 här och 2 jip. Det är jag också, kompromissan också. Han fick bekymmer med spelet. Men jag känner att du är lite... Stam är på väg. Sam också, ja, men då har vi väl 7 timmar med, här vi. Sam sitter, hänger i hangout. Jag tror de fortfarande har problem att komma in. Ja, okej. Okay. Lilla My, vill du hänga med någon av grupperna eller vill du hänga med mig och Kalén som den ses? Ja, egentligen är det som behövs. Ni har väl sjukvård, alla sjukvårdare, om jag ser det? Filip har sin sjukvårdare, tyvärr. Flipper på väg in. Du brukar lyckas reda mig i vanliga fall ändå, Dico, så att... Oj. Jag drogar ju bara ner mig själv, men jag ska rädda det. Har Gustav sjukvård? Svar ja. Då skjuter jag gärna spelare. Bra, då är du välkommen till mig, Karin. Tack. Vi ska se här vilka som ploppar in. Då blir ni... Nu ser jag att ni är 6 stycken i Gust... Det är Erik Adam, när det var Indycamp som hoppade in i den gruppen. Han kommer inte vara så aktiv. Han kommer inte vara någon resurs, så kan vi säga. Han kommer carry oss och slå här bakom. Vi kommer bli 7 i Filip, säger jag nu. För... Yes, ja, det är jättebra. Det är bara Erik egentligen som är lite mindre. Vad ska vi träna på? Jo, det ska jag gå igenom nu. Gött. Det har kommit in. Bänken med is. Jag skickar ut och frågar om önskemål nu i veckan, för att jag visste inte om vi skulle köra insats eller inte ikväll. Det blev ingen insats ikväll som det uppenbarligen ser ut som. Det kom in lite önskemål, framförallt kom lite önskemål från skeppan. Att plutonen måste bli bättre på att hantera uppkomna situationer. Alltså att göra en tempoväxling från en lugn situation. Det bröt nu, bringes. Ja, jag hoppar in mellan Seps. Hur långt hann jag prata? Att vi behöver göra tempo. Ja. Att vi måste bli bättre på en tempoväxling från ett lugnt tempo och en lugn uppgift till att den blir mer intensiv. Hela den här övningen bygger på att gruppcheferna kommer att få att anpassa sig efter uppgifterna och anpassa sig efter uppkommande situationer. Samtidigt som varje uppgift som ni kommer att göra ikväll är tilldelat till just en befattning.
Så en befattning kommer ha en rätt klar uppgift, samtidigt som alla andra kanske inte har en lika klar uppgift, men då måste gruppcheferna komma på uppgifter. Samtidigt som det kan vara bra att ha i bakhuvudet att vad som helst kan hända. Det ni ska göra ikväll är att ni ska... Dels så ska ni minröja en övergång. Ni ska röja ett skogsparti för en helikopter som ska landa åt er med material. Ni ska hantera ett större sjukvårdsfall. Sjukvårdsfall, det kommer det vara jag. Ni ska upprätta en checkpoint. Alla de här grejerna sånt som vi har gått igenom i andra övningar. Och jag tänker inte gå in så mycket djupare på det. Utan själva övningen går ut på att... Nej, det var inte alls vad jag vill göra. ...om det är mer intensivt. Och då är det enkelt att man ska anpassa sig efter det. Filmjölk. Hur går det för oss? Är han på väg in igen eller? Ska då. Ska vi se en minut. Där ser det ut som att han ploppar upp faktiskt. Det ser ut som det här kan fungera faktiskt. Vissa uppgifter kommer ut via radion. Nu höll jag på att göra något väldigt roligt, men väldigt dumt. Det lät som att du kunde sluta illa. Ja, för Kalén höll på att sluta illa. Han fick precis Zeus som ni såg, men han har fått på en Zeus lightning bolt i huvudet. Jag såg inte att jag fått Zeus. Ja, man ska förtjäna sina titlar. Så är det. Ni har till ja, men det kan ju funka faktiskt. Vilken snygg huvudbonad. Ni har tillgång till de fordonen som vi har i normala fall. En till varje grupp. Tack. Hur ni väljer att utnyttja dem, det får ni själva. Man kan till och med se hur lång tid det tar till hårddisken. Välja. Ja. Det är bra. Vad har de jävla... Christmas. Snacka inte om att ta hjälm nu medan han kör briefing, tack. Är att minröja. Erik Adam ska minröja övergången UPK 23, SWAT 23. Förlåt, var detta Erik eller Filip? Ja, det var Erik. Erik Adam. Tack. Filip Adam ska minröja övergången gul 10. Det är den här nere. Ja, ser. Gustav Adam ska minröja övergången grön 10. Det är den här uppe. Jag kommer ta ett tag och vänja sig och inte vara Gustav Adam längre. Ja. Den här gången kommer säga Gustav Adam så kommer jag fan springa efter. Där kommer vi börja. Mer uppgifter kommer komma via... Ja, den här kommer bli spännande. Ja, från Philips, då kör vi från den här platsen. Vi ser för sant ut då, förmodar jag. Nej, ni kör ut så att vi får tid att förbereda. Taget. Plus att vad som helst ska hända på vägen också, kom ihåg. Ja, det är jävligt uppfattat. Just det. Jag funderar på man ska höja de prickarna lite. Jag skrattar lite sådär elakt liksom. Frågor? Ja, så. Nej, inga frågor på uppgiften. Bra, framåt. Ska vi få ut en kvart på Råsland? Vad fan? Filip, ja, samlas med mig. Varför kommer jag upp nu då? Vi kommer viska nu för nu ska vi gå igenom hur vi ska döda. Bringes. Ja. Ska vi få ut en kvart på Råsland? Jag har en fråga, Vicky. Ja, jag har missat något annat än att vi ska... Varför kommer jag upp? Grönt i min röja. Ja, Erik Adam. Runt omkring. Är där. Vi kommer nyttjas till göra huvudvägen hela vägen ner. Och vi kommer komma in från öst på den här. Ja, precis. Så vi tar inte svart huvudled och sen tar oss ner. För då kommer vi på fel sida liksom. Jag avser att nyttja grön 8 ner huvudvägen. Och sen mot svart 5. Sen så viker vi ner mot röd 3. Ja, svart 3. Så den huvudvägen tänkte jag vi ska nyttja. Jag avser att vi kommer nyttja samma vagnsbesättning som vi gjorde i söndags för att inte strula med det. Just nu är det väldigt svårt att bedriva någon slags minröjning för att vi har ingen farb på gruppen. Hur är Mackis kunskaperna när det gäller farbrollen? Jäkligt låg.
Okej, blodhund. Ja, jag kan ta den. Häsling av din PS-skott så kan bara Mackis ta den från dig. Någon som vill ha min PS-skott. Ja, det bara droppar. Ja, lägg den på marken så löser vi det. Okej. Ja, det låter jättesexigt när man... Och då ska vi se, då har vi en gruppchef, en stef. Ja, precis, som ni backar av. Vi är så in femmanna. Ja, då kör vi. Då kör vi en femmanna. Vi delar inte upp oss i två omgångar, utan vi kör det som en större omgång. Med fem stycken där jag... Jag bildar er i två stridsparor och så är jag ensam. Annars, vilket ska vi göra så att om jag tar blodhund så löser vi minröjningsuppgiften lite mer självständigt? Ni kan vara ett stridspar, ja. För jag är det jättemörkt. Så är Macky och DK ett stridspar. Ja, men det blir jättebra. Är du alldeles ensam? Så får jag göra min ensamhet och tycka synd om mig själv. Så det vi väntar på nu är bara att blodhund ska komma tillbaka. Sen så kommer vi ha uppsättning i fjolnöt och börja rulla ut. Vi tycker om dig också. That was mine. Bastard. En tvåa sönd med förvarna gärna. Vem var det jag skulle springa efter? DK är din battle buddy. Yes. Det som blir superviktigt idag, och som jag lite pratade om på AR:en sist, att när det blir så här ganska mycket dödtid, var inte rädd för att komma med positiv rapportering, alltså att komma med egna förslag på vad ni kan göra för uppgifter. Det är väldigt lätt för mig som tar in all information. Varför? Uppifrån att jag ska, ja, ska någon hålla på med jävla jätten samtidigt, det blir så jävligt seriöst nu. Nej, men så kom in med grejerna när ni kom på idéer och bara jag kan göra det här. Och det värsta som händer är att jag inte säger nej, eller så kommer jag säga ja framåt på den uppgiften. Så att det är liksom att man bara sitter och väntar på att som en vad ska man säga, nickedocka, om ni förstår vad jag menar. Ja. Så på det sättet kan man också liksom, så länge vi har god kommunikation inom gruppen så kan mycket lösas och tristess också lösas på det sättet. Så kom med egna förslag som sagt. Och sen så klart när vi är i väldigt stridiga, då är det ju mitt ord som gäller. Det är en helt annan sak, men jag menar lösande av diverse uppgifter utöver. För då kan det ju lätt bli att om jag ska komma ihåg allting själv, att jag glömmer någonting, och så hade ni kunnat lösa någonting, eller så hade vi kunnat göra något som hade nyttjats för gruppen ännu bättre, exempelvis. För jag anser er till vara väldigt kompetenta soldater som också kan komma med goda förslag. Några frågor just nu, eller? Annars har jag ju... Annars har jag en annan grupp. Inga frågor för mig. Nej, men då gör vi uppslutning i fordon. Markera på med hjälmen. Ja. Ja, precis. Åh, jäklar, här var det nya grejer. Din battle buddy kommer bli Parasite. Ja, det tar det. Du, vilken? Kör, jag är snabbis först. Halvväg som du vill sen. Har du hört någonting från Sekals och Kane? Nej, vi tar det på plats så. Var sitter vi? Du kör ju tur på plats. Men vi kan ju... Andra övningar. Så vi lär oss på plats. Söndes idag vet jag inte. Nej, vi får kolla på det. Vad sitter vi? Sitter jag rätt på då nu, eller? Jajamän. Det är fokus nu. Vill du ha rätt sikte förresten? Du, om du vill ge mig rätt sikte så är jag mer än tacksam. Jag bråkar fortfarande på det. Skytten, uppsutten, varför alla skärmar inte på hos mig? Just det, jag ska fixa radio och sånt, jag också, roligt. Ja just det, ska vi också göra. Det bör ligga. Samtliga insuttna. Ja, tack. Ja, nu brossar vi på dem. Bloden, det ligger en 09 i vagnens inventory. Tack som fan. Jag håller fortfarande på att försöka få ta på sig till att det ska bytas till rätt, men nej. Ja, jag förstår att det ligger lite i pipen, om man säger. Oj, och där försvann Vicke. Där försvann Vicke. Jag tar befälet. Ja, det är framåt. Ska jag säga
Air guard right eller? Ja, precis. Yes. Vilken utav vagnchef, eller Parasite utav vagnchef. Ja. Ska jag hoppa? Jag har ingen jävla aning om hur så där fungerar. Jag är lite sugen pop-up. Ja, vad har ni gjort idag då? Bikoy. Jo. Jag drar också längst bak och så att du kan. Nu offrar jag våran sjukvårdare här, men det är bättre att du sitter där än att jag gör det. Varför tänker du så? För att min AK4 är värdelös i närskild på det viset. Men det kanske inte är. Vänta lite, är Dika i sjukvården? Jajamän. Ja, bra. Ja, så man vet vad man ska skrika på. Ja, med tanke på att det är väl jag som kommer gå ner, så är det bra att han är bredvid mig. Fortsätt fram. Du ska ner till huvudvägen och sen tar du höger. Får man lov att sticka upp huvudet eller? Så mycket bättre än galtarna så. Är inte på vår egna. Ja, då brassar vi på. Det här är så mycket bättre än en galt alltså. Skjuta då? Är det kontroll? Är det vad det? Ser ni, antar att ni ser skärmarna där bak. Ja. Ni har sikt också va? Jag ska testa det. Jag gör det. Det känns som att de är mycket mer klara. Man ser bättre. Ser jag nu. Så när vi börjar strida så kommer jag bara sitta och skrika att jag inte ser någonting som vanligt. Här är lite... Vad har vi mer då? Massa nya grejer. Nytt UI, för det här UI har vi inte haft innan. Det andra var ju, hej kom och hjälp mig. Det här var väldigt tydligt. Du ser allting. Men... Det här måste ju vara fordonet va? Det här är det jag har på mig i jackan. Vet inte, västen kanske? Ryggsäcken. Sen har vi pistol, pansarövet och... Är det den här man kan ladda om, eller? Hallå, fisken. Ja, det går bra. Hur går det för dig? Det är ju en ny grupp och grejer här nu. Oh, inte skjuta. Vi tar båten. Jag har haft en paus i en månad för jag spelar mycket på jobb. Så gick jag tillbaka igår och då blev jag placerad i... vi har nu i F-grupp, vet jag inte riktigt, men Filip Adam tror jag är. Kan man inte kolla det förresten, vilken grupp jag är? Var är pilen? Där. Ja, exakt, Filip Adam hamnar jag i. Nej, och vi har precis gjort om allting också, så att vi har ju gått från... Jag tror vi har varit luftburet enhet innan, eller kompani. Nu har vi gått över till ett mekaniskt, jag vet inte vad man kallar det för, kompani. Så nu har vi de här strikerna, innan så hade vi ju våra små bilar. Det här är mycket, mycket bättre, I love it.
Så vi har ju träning varje onsdag och så kör vi operationer varje söndag. Ruthless alla vilsim. Han har kostat från datorn nu för övrigt. Gud. Det, jag vet faktiskt inte vad vagnen heter om jag ska vara helt ärlig. Det är min första dag tillbaka i det här så jag har faktiskt ingen aning vad den heter. Är inte den Striker eller? De såg lite slitna ut men... Jag har faktiskt ingen aning. Nu sitter jag ju utanför och ser om jag turnar in här. Så ser det ut så här inombords. Fast det är roligt att sitta utanför för då ser man mycket mer. Så just nu så har vi ju vagnbesättningen som är, jag tror det är Torsell och Parasite kanske? Nej, det är det ju inte. Ja, Torsell är ju föraren och sen har vi Gunner någonstans. Jag vet inte riktigt vem som är Gunner för tillfället. Vi kan se om vi kan se. Håller jag på att hoppa in och ut här. Jag tror att det sitter någon runt hörnet där bakom väggen som inte vi kan se. Och sen är det väl Commander Seaten som Parasite sitter på. Ah, okej. Okay. Vilka heter de då? Det här är bra, vi förvirrar fienden. Jag har funderat lite på det ibland att köra med grupp från andra. Jag vet att jag var med i en grupp, svensk grupp som hette Swedish Strategic Group, SSG, ganska länge, ett par år sedan. Sen splittrades vi och blev till Ruthless och några stannade kvar i SSG. Och så vet jag att några gick över till internationella community. Men ja. Är ljudnivåerna okej förresten? Då ska jag sänka in-game-ljudet och chatt-ljudet på de andra. Jag ser att det ligger ganska högt om det. På gruppen så kör vi ju, jag vet inte om man kan se det här. Nej, det gick ni inte. Men i gruppen så har vi har ju AT som till exempelvis, jag har ju pansarskott M86. Och sen har vi AK5C, har ju de flesta soldaterna. Sen har vi, kommer jag inte ihåg vad den heter, men automat. Jävla kulspruta, skit, någonting. Sen har vi ju sjukvårdare som också har bas. Sen har vi ju fältarbetarna, de brukar ha något prickskytt. Gevär. Det är väl de tre vi har. Det är AK5 för de flesta. Sen har vi ju kulsprutan och sen så har vi ju prickskytten. Och påbörjar minröjningen. Ja, VK kommer att lösa ut runt omkring försvar medan pansarbilen stannar bak till så vet att inte minerar fram till. Nu hörde jag någonting om att jag skulle gå fram där med Parasite Latson. Okej, okay, men vad gött. Vill bara dubbelkolla. Jag har precis gått från Streamlabs till vanliga OBS för att jag tycker jag hade mycket mer funktioner där. Så att jag försöker se över alla inställningarna. Allt funkar. Vicka som håller på att disconnecta hela tiden är vår gruppledare. Så att det går sådär på träningen idag. Men vi får se. Så just nu så har vi träning idag, så vi börjar klockan 7 idag på onsdagar har vi träningen och så håller vi på fram till 9. Så idag så ska vi träna på minryning, men det var även att skifta mellan olika moment så hade vi fått till oss att vi behöver träna på. Ja men det är väl klart, det får ni bara vara med. Alltså vi har folk som är allt från jobbare i Försvarsmakten till hemvärnet till före detta personer till personer som inte har någon militär bakgrund överhuvudtaget. Alltså det är, vi har väldigt brett faktiskt på vilka som är med. Och vi lär ju upp alla hur man ska göra och hur vi spelar och... Det är ju liksom inte att det är ett krav att du ska kunna alla militära termer
Utan det handlar om att du får, man får att man, alltså vi vill spela lite realistiskt. Det är därför lite milsim. Så det viktiga är att man tänker på vad man gör. Så det går inte att göra som i Battlefield och köra Rambo rakt fram liksom, och bli nedsköten. Det kommer ju skapa en del frustration i grupperna. Vi har haft folk som har gjort det. Alla vill skjuta AT och så sätter de sig framför en precis när man ska skjuta. Man bara, ja, det kanske inte ska sitta där. Som sagt, det är liksom inga problem. Är du intresserad så lägg in en ansökan. Vi har ju, nu kommer jag faktiskt inte ihåg vad heter den jävla webbsidan. Jag kollar. Jag tror till och med den heter armamilsim.se eller sånt där. Men, ska vi se, armamilsim. Nu får jag typ alla så här. Nu ska vi se. Vi har rootless.se och sen har vi... Ja, men det skulle vara armamilsim.se. Vi testar .se. Med fem meddelande överallt här också. Jo, armamilsim.se heter webbsidan för klanen. Säker vagn. Skulle jag följa efter dig, Parasite, sa du? Tvärtom, du hänger på blodhund. Japp, trevligt. Ja, men gör det. Alltså, du är varmt välkommen. Kommer jag gå på mina här snart. Så. Då blir du mitt närskydd här då. Ja, vilken sida vill du ha mig på? Jag vill ha dig bakom mig. Bakom. Annars allting annat är bara dumt. Ja, sant. Parasite, vilken sida vägen? Jag kommer inte kunna minröja hela vägen, så vilken sida vill du ha? Ska säga, Third Company heter vi, fast vi har typ uppdrag fredag, lördag och söndag. Oj, kör ni så pass mycket ändå? Det är ändå var lite mer seriöst än vad vi gör. Vi kör uppdrag en gång i veckan i och med att vi har privatlivet. Nu ska vi se om jag kommer ihåg hur fasken det var man gick där, Ctrl-C. Det känns som skogen är farligast alltså. Även om fältet där kan det ju komma någonting också, men jag gillar inte riktigt skogen. Nu får ni ursäkta mig om jag kommer vara lite dålig på att läsa, men i och med att vi ska skanna av minering och vi kan bli anfallna så försöker fokusera lite. Vad sa du? Kål? Vem är det? Eller Kål? Jag är lite osäker på vem det är. Vilken grupp spelar ni? Är han med i Rootless? Tack, det är bättre om du behåller sikt rakt fram så täcker jag dig i vänster och höger. Är det taget? Jag kollar på min svettiga nacke. Ja, det funkar också. Ja, det är som riktpunkt. För alla sin info, civila har anmält in till 2 explosioner i området. Vi kommer att agera första respons på plats när vi väl kommer fram. Jag ser explosionerna. Ja, men. Tacken. Okej. Nej, jag är inte riktigt säker på vem det kan vara. Tacken, du kan sänka bössan så håller vi samma takt. Japp. Okej, okay, jag får kolla sen fisken. Vad du har för några. Jag har oftast inte tid faktiskt att sitta och kolla på de flesta streamsarna. Jag försöker komma igång med streamingen själv. Bara vänta på att det ska börja smälla här. Så skuttar det förbi i säkerhet. Ja, det är jävligt bra.
ingen suicide hare där inte. För all information, vi har säkrat en eventuell suicide hare. Är det taget? Den jävla självmordskaninen alltså, fy fan. Det kan ju alltid vara kaniner från Monty Python, som man vet inte. Alltså, du vet, tyskarna brukade fylla döda råttor med dynamit när de lämnade ledningsplatser. I förhoppningen att britterna skulle städa efter sig och kasta in råttorna i elden. De gömde dessutom så här tripwires och små mineringar på tavlor som de hängde snett och såna här grejer, för att de menade på att den engelska aristokratin skulle tvinga dem att deras ordningssinn att rätta till dem och där med. Arrowhead, det vet jag faktiskt inte. Det du säger där, komedian, det vet inte, det där var ren grekiska för mig, jag ska vara helt ärlig. Vi använder is, vet jag i alla fall. Med sjukvårdsgrejerna är det ju typ allt möjligt egentligen. Jag är den sämsta personen att fråga när det gäller sjukvårdsgrejerna. Jag brukar bara trycka på första bästa bandage vi har på oss och hoppas att det gör någonting. Jag är urkass på det. Liksom, ge mig en katt och så ett tryckförband så vet jag typ vad jag kan göra med dem. Så är jag nöjd. Det kan inte gå bra för Åslund heller. Nej. Det kanske. Som sagt, vi har ju precis gjort om organisationen från ett flygförband till mekaniskt. Det var två någon som vi har där bak. Men så det är ju en hel del nya grejer sen jag spelade i april, så att en del saker jag faktiskt inte vet vad de har gjort om riktigt, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet att vi lite sikt och sånt vi fått nya, men ni ser ju där bössan som han har, fältarbetaren, han har ju lite prickskytt bössa där. Nu blir det svårt för mig, jag kan inte stanna här mitt i. Framför, nu är jag jävligt nära honom också, ifall det skulle smälla. Vagnen, ni kan halta här vid krönet, håller ni översikt över området? Uppfattat. Ja, vi kör ju Teamspeak. Aker tror jag det är vi kör. Vem sa hallå? Civilist. Civilist. Be honom stanna. Be honom stanna. Stanna. Allt. Hallå, det är folk skadade här nere. Kom, ni behöver skynda er. Han säger att det är skadade. Ja, vi kan inte röra oss. Vi fortsätter i samma takt. Ja, vi kan inte röra oss fortare än vad vi gör. Gumma, det är civila området. Håll elden tills du har identifierade mål om det finns. Ligger någon på höger sida vagnen där han sitter? Han springer ju omkring fortfarande. Det kan ju vara en fälla eller någonting också. Ja, nu är det för fordon som brinner. BMP. Det är något fordon bakom, det ser ut som en vanlig pickup eller någonting. Ja, exakt. Det brinnande fordonet är en risk BMP. Håll ögonen öppna eventuella riskesoldater i området. Han springer iväg. Jag kör och kollar upp sig på honom så gott det går. Han är bakom röken, jag ser inte honom längre. Ja, oh, nej. Det går att vi haltar här och sätter upp ögonen öppna. Okej, jag kommer prioritera att minröja runt de personerna som ligger på marken så att vi kan gå fram och dra tillbaka som att bedriva sjukvård innan jag fortsätter säkra resten av vagnarna, om man säger. Men har ni sikt på den civila över den utbrända lastbilen, frågas? Gumma. Kom. Civilisten sitter där framme och håller på med någon annan skadad.
i fordonet. Okay. Civila är borta vid det civila fordonet på bron. Första personen är säkrad. Har du tagit, jag vet det. Undrar om vagnen har sikt på honom genom kulsprutetornet. Ej sikt, vill du att vi positionerar om oss? Då gör ni, kan rulla fram lite tills ni har sikt. Det är uppfattat. Jag har upptäckt den första mina. Bron är minerad. Jag bedömer att fram till den förstörda BNP:n så är det säkert, men rör er inte bakom minan. Stå still där borta. Åh fan. Har du uppfattat, tack så mycket. Ta mig härifrån. Macke, du kan dra dig tillbaks lite medan minröjningen pågår. Vagnen i position och har sikt på civil. Slutgå. Mycket bra. Jag kan gå tillbaka samma väg där jag kom. Uppsikt över blodund. Ja, jag var på väg att fråga det. Det står någonting konstigt här. Nej, håll behörigt avstånd bara. Det är något konstigt här. Mm, då föreslår jag att du står still och så får du ta det här den takt det går. Ja. Om man bara lyder ord och blint utan att tänka. Vilket tillbaka anslut på gruppen? Ja, där kommer vårt gruppbefäl. Underbart. Jag gillar inte riktigt det här stället för det finns väldigt många platser vi kan bli anfallna från. De kan ju sitta och gömma sig i barackerna. Och huset där borta är dörren öppen på. Jag bara väntar på att det kommer börja smälla snart här. Du har fattat säkra närliggande byggnader runt bron. Slutom. Där kom det. Tycker jag har ett fordon. Ska jag följa efter dig? Ja, men, eller? Och så blodund, när du har minröjt klart så kommer vi att oss tillbaka och börja säkra närliggande byggnader. Nej. Så anmäl in när du är klar. Vadå? Följ vägen bort de andra soldaterna på den här... Tack, du kan arrestera den civila. Han utgör ett hot för vår verksamhet om man gör detonera mina. Ja, okej, jag har hittills lokaliserat en mina. Det kan fortfarande vara fler. Jag behöver hjälp att få bort de här skadade personerna så fort vi kan innan jag påbörjar någon form av röjning. Det kommer tillfälligt och omhändertar dig. Anledningen till att vi har omhändertar är för att just nu sprider omkring ett minerat område och utgör ett hot för vår verksamhet och du kan riskera att detonera mina. Vi kommer att frigöra dig så fort det här med arbetet är klart. Bil! Halta bilen, halta fordonet. Halt. Anna. Vi vill inte att ni ska skada er. Det är minor på bron. Vi vill gärna... Ja, men ni kommer att dö om ni kör på bron. Ni kommer att detonera. Så jag hade rekommenderat starkt att ni väljer en alternativ väg och backa bakåt och ta en annan väg. Ja, men då får ni vänta tills vi har gjort klart vårt arbete. Då får ni tyvärr vänta för att för er egen skull också. Ursäkta mig nu, din lilla mumitroll. Tror du att jag ska stå här och vänta på att du ska göra ditt arbete, va? Nej du, jag tjänar dubbelt så mycket som dig. Jag är betydligt längre än dig och jag har ingen ful mustak som dig, så flytta på dig. Sätt dig i bilen! Sätt dig i bilen! Ursäkta mig, men jag ska... Vi kommer att frisläppta så klart vi kan klargöra. Det här ska jag ta upp med min advokat. Yes. Det får du jättegärna göra. När minröjningen är genomförd och ni kan fortsätta säkert ut ur området. Det här är för er egen säkerhet. Jävla mumintron. Jag rekommenderar att vi kommer nyttja träladan som är på 40 grader till de här personerna så de inte är om det skulle hända någonting med mina. Min bil. Den rör ingen. Gott, gott, gott!
Få bort mig härifrån! Du har misstänkt från den riktningen, gul byggnad vi pratade om innan, gammal. Hjälp mig! Du verkar göra en civil soldat. De skjuter mig, hjälp mig för fan! Ge mig bilen! Akta bilen! Okej, flytta bort honom dit. Ja. Yep. Till mig att den andra bilen! Också. Skit i mig i bilen, akta bilen! Jag har en civil runt hörnet. Ja, här runt hörnet. Placera de andra. Det är min bil de är ute efter. Jag ska ta hand om dig, du är skadad här. Jag ska hämta den sista. Jag visste att något skulle hända. De civila är säkrade vid den träladan vi pratade om. En av de civila är skadad, skjuten i armen, skada omhändertagen. Vagnen har inga sikt på eventuella skyttar. Fortsätter observera. Skottet kommer i riktningen 220 grader ish. 0, det är där borta. Hörsel observerade jag. Det rör sig förmodligen om en fientlig skarp skytt. Håll huvudena nere, håll dig bakom skytt. Sikt på skytt, nedkämpar. Och därför ska man ha en striker med sig. Underbart. Är någon av er skadade? Vi har tre stycken civila som försökte placera minplatsen. Vi har även varit i kontakt med en stycke skarpskytt. Skarpskytt nedkämpad. Fortsätter minröjning. Jag älskar att striken alltså. Det är ingen lite mer pang i den. Du hörde va, Para? Ta dig. Tydligen ska det finnas en rysk officer i området. Vi ska tydligen påbörja sök. Det var prio 1 nu istället för minröjningen. Sök av byggnader runt omkring bron. Har uppfattat, jag bedömer att vi inte kan genomföra någon form av sök på andra sidan bron utan att först säkra mineringen. Vi kommer att forsla bort den skadade civila som är på bron och sen detonera idéerna som är placerade här. Form av ja, kontrollerad destination. Det är uppfattat. Kan Mackie lämna de civila här bak? Kom. Förslag ska vi säga att vi forslar in dem i fordonet så länge som de har bättre skydd än vad de har nu. Är det taget? Ska vi se, jag kommer börja placera i fordonet. Kanske dock ska ta och bara visitera dem innan vi slänger in dem. Det kan man radio watches bla bla bla. Man vill ha radio på sig. Han har en radio på sig, den här killen. Okej. Okay. Har han en radio? Japp. Går bra eller? Rapportera in det till Vicke. Japp. Macke till Vicke. Ja. En av de här svartklädda killarna har en radio på sig. Det är uppfattat om händer tar radion så att han inte kan fortsätta signalera. Vi får ta och utforska det sen.
Nej, det är taget. Båda hade radio på sig. Jag ska ta radiorna. Uppfattat. Jag kan inte säga. Jag sa kanske. Det var lika bra att liksom visitera dem så att inte de hade någon ID på sig eller något annat skit. Spränger allting i luften. nu ska vi se, det är så sällan jag använder hela Easy Interact så att nu ska vi se här. Där hade vi dig, load, in med dig. Nu har inte jag tagit radion från båda men vi får en övning så vi låtsas att vi har tagit radion från dem. Genomsökning av byggnaderna runt övergången i syfte att försöka hitta en rysk officer som ska finnas i området och omhänderta honom. Har du frågor på detta? Läs om det kom därifrån. Händer? Jag observerade spurtlösning 300 grader någonstans. Jag hörsel observera. Macke med mig. Har du tagit vagnen uppsikt? Har ni sikt mot 300 grader? Svar ja. Tack igenom med infraröd kamera och området. Max har inte spelat på tal, men vi kommer inte riktigt över alla knapparna. Ska vi se om vi strikar med oss här, eller? Nej. Jag står still. Ja, vi ansluter på resten av gruppen igen, Mackie. Det är ju Para som leder detta nu eftersom jag hoppar mitt i, så... Okej, yes. Det blir lite weird att jag hoppar mitt in innan jag hade planerat någonting, så... Mackie och Vicky ansluter igen på gruppen. Vi har fått in de civila i terrängbilen. Mycket bra, mycket bra. Om ni håller upp sikt ditåt. Sylriktning taget. Ja, Mackie på mig. Ja. Dörren på det röda huset är öppet förresten. Organisationgruppen. Vicky, Mackie, stridsbar. Decoy, blodhund, stridsbar. Eldstyrning har han. Ta det rätt, ta det rätt och ta det. Vi kan observera att den röda byggnaden på andra sidan bron, gruppen är klockan 11, där är dörren öppen. Repetera. Nu vet jag inte ens om det är någon dörr. Är det en dörr? Ja, det är uppfattat. Vi undersöker det inom kort. Vi ska deponera laddningar på bron. Drar tillbaka till fastagratängbilen. Bakåt, bakåt. Japp. Kan byta den. Vi bara låter hans Ferrari ta smällen. Ja. Ja, men det är bra om vi behöver lite extra spräng sen. Yes. Ja. Alla inräknade och klara här. Jajamän. Mm. Ja. Jag är redo när du är redo. Titta upp i bilen så har vi ordentligt skydd. Okej. Okay. Du skulle ju ta ut den civila bilen och ta ut den till svarta marknaden och sälja den. Nej, inte mitt problem. Samtliga uppsutna. Då så, blodhund. Han var framåt. Här ska tändas. Här ska tändas. Vänt var det här. Tyvärr får vi inte se explosionen. Bara höra den. Ja, en skapande explosion. Ja, kolla, där satt ju skiten i. Yes, stoppar vi igen.
Nu behöver innan någon beträder ja, exakt, behöver röja där så behöver jag röja igen så att se att allting verkligen gick av. Så vi kör värm mot bron. Det går utåt tätt. Nej, blodan utåt tätt. Så det leder oss varm. Vänta. Över hit. Jag kommer inte ihåg. Jag är så jävla dålig på formationerna. Det ser ut som vi springer typ zigzag så jag kör på det. Jag måste läsa på formationen igen. Jag vill gå ner hit så jag kan täcka deras höga sida. Tredje idén borta. Jäklar mycket vara på den bron egentligen. Fjärde idén också röjd. Okej, det var lite på den bron. Är det någonting där, eller är det en sten? Jag har svårt att se. Kan man gå på den blå, eller vad händer? Dör jag. Jag vet inte, det ser ut som att... Är de i bilen eller? Civilpersonal, jobbar de för oss? Ja, du är det gör de på väg. Jävla snabba anställning. Baus, bitte. Man grep i The Men in Black, eller vad är det? Ja, väl typ. Och så? Ni är nu fria att fortsätta härifrån. Området har blivit minröjt och ska vara säkert. Ja, det står på många vägen så då vill de inte... Ja, nu. Du har fängslan då? Nej. Ja, men... Ja, okej. Samtliga filer på uppsittning i vagnen. Ska vi komma in? Ready back. Vi har det bra. Samtliga uppsittna. Jag sätter mig här bak igen. Det är någon klubb. Vi ska inte stänga där bak eller? Vi kan absolut stänga där bak. Jag kan fortsätta chefa. Hur gör vi det? Där, close friend. Ut ser vi lite mer. Det är lite roligare att sitta där inne och gömma sig. Då fortsätter vi på den här vägen tills vi får order om att bryta ut ur terrängen antar jag. Så jag fick ju frågan om jag ville vara fordonspersonal, men jag vet asken om jag vill vara det. Det är nog ganska kul att vara på marken. Det blir lite mer variation. Speciellt med att sitta här bak så jag är supernöjd. Nej, man
blir som en hund som sticker ut huvudet genom fönstret. Jag vet inte om storfisken är kvar, men tack för att du följde med. Eller följde. Jag tar och kollar upp din kanal också sen. Den ligger ju i bilen i vanliga fall, så nu måste jag plocka på den. Det var en misstag. Är Vicky fångade du den sändningen? Nej. Det var vad vi var på väg någonstans. Jag vet inte om vi kan se vad forumet är heller. Det här nere, fundera på om det var här vi var. Ja, det måste det vara vid bron och så körde vi över nu. Vetskap så har ju vagnen också, vi har ju plutonsradion i örat. Sen vet jag inte exakt om vi skulle till gul 15 eller vad de sa vi skulle till. Det här, pay attention. Jag misstänker att det var gul 15. Nej, röd 15 sa de va? Jag hörde inget skott. Jag vet inte, tisan. Var ligger ens röd? Där uppe ligger röd 15. Det är ju tyvärr om vi körde runt. Avsittningen snabbt så får jag gå med rätt igen. Ja. ES runt omkring får svar tills han säger någonting annat. Tack. Ja. Jag har ingen aning var vi är nu va? Vad skönt det var i grönsakerna igen. Det är så underbart. Hur gick det med veckans paddel förresten? Nice. Med att jag är hemma sjuk. Och så samling på mig. Yes, igelkott på vår kära chef då. Vi befinner oss här. Ja. Jag tror det var där borta. Vi kommer att fortsätta till fots. Längs med den här stigen. Ja, där står hälsat. Den här punkten, där kommer vi ta ut i terrängen. Genomföra en genomsökning av området runt röd 21. Vagnen, jag vill att ni följer efter oss på ungefär 10 meter bakom. Back. Jag uppfattar att vi både ser och hör dig från din position nu när du ger order, så det är helt okej. Ja, det är jävligt uppfattat. Några frågor på detta? Nej. Jag ska gå upp. Inga frågor. Jag undsök och så... Värm på mig. Vi får lite grayer. Nu var det här med svärm igen. Men så är det svärm? Jag hör inte. Svärm. Ibland... Den sändningen blev... Bra musik. Ja, det är Macke, det blir du och jag på denna sidan då. Ja, nej, men jag tror att det är lågt. Då så, framåt. Hur man då känner jag också framåt. Jag vet inte, jag springer så mycket fortare än vad jag. Nu kommer en Migo bomba oss. Varför springer Parasite så jävla långsamt? Därför att du inte tappar sig så springer han lite snabbare.
Jag är duktig på att köra, tycker jag. Ut lite mellanrum här. Se vilka att välja någonting så är det att kanske testa på att vara skytt i ordnet. Jag kan sitta och zooma in allting. Så ser jag var alla är. Ja. Alltså vi är på väg och ska vi rensa runt LZ då som sagt. Det är klockan 8. Halvvägs genom dagens träning. En sak jag saknar när jag sitter och kollar på inställningarna. Jag ser inte riktigt hur länge jag faktiskt har hållit på. Låt fan som att vi har 280. Har det jävligt uppfattat tillbaka ryck till vagnen, använd vagnen som försvar. Jag ser liksom ingenting. Ser inget. Thank you.
Spårljus på 330. Så var verkligen ingenting där. Fördelen med den här är att den kan ta lite skott och sånt, så vill man så kan man ju bara hoppa in och trycka ner allting. Fast det är ju också en risk om någon slänger ut en AT. Det är vi ju ganska körda. Ska vi se, markerad på kartan. Där. Vi hade ju kontakter där nere innan alltså. Jag tänker på att det är en maskin som är där. Hade det varit en fjol så hade det gått på fem. Gruve värn, riktning väst. Gruve värn, nordöst. Täcker vagnen oss eller ska jag täcka dig? Du får nog jättegärna täcka mig, det är lika bra att vi har dubbelvagn i terrängen. Ja. Ser du mig? Ja. Tänker du den kunde... Jag vill att du kommer den, till mig på den här kullen och omplacerar vagnen hit och ska nicka området ni står på. Ja. Det är väl 20 grader härifrån ungefär. Det är ju nordöstligt ju. Ja, exakt. Helt spänn för tillfället. Vän klart. Japp. Vän klart. Kontakt! Vagnen kontakt. 30 grader. Kontakt, 30 grader. Eld. Vagnen bakåt, bakåt, bakåt. Nu tar det efter det. Magasin. En
Läst om stenen. Bedömer han nedkämpad vid vit rök? Ja. En skit nedkämpad vid vit rök. Vi håller på att röja området från buskage för att vi gör till en öppen eldsätta. Vi har tagit mindre stridskontakt nu med den stridspars PV-skyttar, nedkämpat dem. Het eldsätta, cirka 60% klar med röjningsarbetet, slut om. Jag vet inte om han rör sig där nere vid stenen. Nej, det är röken är så tjock där nere på huset. Nej, han ligger där. Okej. Så. Den här busken. Har en Quintus, har en Quintus. Är det inne? Är det uppsittna? Ja. Då får vi. Det vill höra oss. Vi har 180 grader husäng. Fortsätt längs med vägen. I'm so calling dips på den här luckan. Är det avsittning som gäller eller? Ja, exakt. Ja. Innan vi bedöms har vi varit att det är de utsatta där. Så vi tar en position där här. Ja, men vi gör halka. Ja, vi gör halka. Ja, vi gör halka. Tack, ja. Är det
folk som vi andra kan understödja med, säg till. Ska vi trycka fram 20 meter till? Ja, så att vi gör en uppfart. Ja, jag är med. Ska vi ta med vagnen eller vad sa han? När de står längs vägen här bakom oss. Ja, vi tar inte mer än så här. Kan vi inte ta? Nej. Grymmet och Cell, vi har framryckt upp i höjd till en beige byggnad med grön altan på andra våningen. Mycket bra. Jag uppfattar att vagnen är på position. Vagnen på vår högra sida. Taget. Vagn observerar ert klockan 11-3. Vi skyttarna kommer ta ut skogen ert direkta vänster klockan 11-10. Och säkra er sida. Uppfattat. Mackie på mig. Ja. Jättebra observationsplats. Vilken riktning vill du ha mig? Tar du 12 till 10. 12 till 10, yes. Då sätter jag mig på din. Vi har ju någon jävla lagerbyggnad här framme också. Alltså kom, förbi byggnaden så ser ni oss på klockan 11 om ni skulle få vara och göra det. Check, Vicky. Vi kommer stanna kvar på vägen här för att hålla en uppsikt över byn. Låter jättebra. Vi har väldigt god observation på er vänster flank i alla fall, så ni kan fixera klockan 12 och er höger ut mot fältet. Lite för lugnt alltså. Jag gillar ändå liksom hur alltså stora funktionsmöjligheter vi har med detta. Fordonet som kan täcka oss, vi har vår färb, vi har väldigt mycket vi kan göra. Kan inte ha en vägen. Här. Snart är det hela skyttekompani här.
ser något som är grönt. Vad sa du, Maki? Jag ser något som är grönt. Du ser en massa myggor? Ja. Det är inte lätt alltså. Jag längtar till att Arma får en Fusion Engine i alla fall. Ja, jag har sett alla screenshotsen alltså, det är ju så vackert. Fortsätt genomsöka byggnader och försöka säkra området lite bättre. Vilka? Vart är ni? Vi befinner oss på höjd 22 just nu. Har observation i syd i sydöstlig riktning. Jag har tagit i ansluter på er. Jag var på, är det någon väg där borta eller är det, ligger det någonting på banan eller är det bara... Friendly ska vara in. Ja, har ni siktat någonting? Negativt, ingenting just nu. Som sagt, jag har inga förbindelser med alla kvintes, inte ens från vagnen. Då fick man kvar sån här. Det känns ju bra. Att vi ska förbättra utställningen här då? Nej, jag tänker om ni kan ta och genomsöka byggnaderna i området och vi inte vet vad det var som stod i vagnen. Det kan ha varit någon som apterat en laddning och detonerat den direkt. Eller någon form av fientligt PV som agerat på den. Det är uppfattat. Ja, men gör så. Ni behöver inte genomsöka alla. Gör stickkontroller när det är genomfört. För vetskap så rullar vagnen upp i höjd på vägen från höjd 22. Ja, men då börjar vi jobba med byggnaderna in till vagnen och så jobbar vi norr. Ja, ja, gör så. Bollskott! Det där kom direkt... 140 grader. Ja. Ja, 140 grader. Jag vill att folk kommer upp på höjd 22 så vi öppnar ner. Okej, prickskydd. Jag har sikt på honom. Agera. Är han uppe i... Ja, det är bortom. Ja. Förslag jag kan med mitt skyttepar omfatta vänster lagbyggnaden upp med höjden. Gör så. Övriga upp på höjden. Båten vänster. Jag är med dig. Ja, kom här. Ja, sikt på skarpskytt. Bekämpad, ej nedkämpad. Har ni uppfattat? Fortsätt bekämpa honom. Det var någon som skriker bara suppressiv. Har du uppfattat? Håll ögonen öppna. Skjut inte på Bertil Quintus. Också området har börjat framrycka mot fienden. Han ser ovanpå ett berg. Har du uppfattat? Tack så mycket fint. Fuck. Hej. Negativ, vi stormar en skarpskytt. Jag vet inte om jag fick honom eller inte. Ser dig inte. Ja, fick ja, fick vi han eller? Ja, vapnet ligger här. Okej. Skarpskydd nedkämpad, bekräftad. Vi befinner oss vid kroppen. Måste slänga... Aha, okej, never mind. Vi ligger precis vid gul rök. Det var fienden som lade ut den. Men vi befinner oss exakt på den positionen. Taget. Genomsök närområdet. Jag är direkt omslut till ESM. Återanslut på vagnen. Det är uppfattat. Påbörja sök. Vi har okulärt sök i sydlig. Yes. Jag måste ge bättre koll på min ammunition. Jag hade han i skottsikt när jag fick iväg två skott så när jag slut på ammo. Jag började rapportera först istället för att skjuta.
Jag kanske inte ska gå ner där. Nej. Vi bara tar oss upp till den stenen, tittar ner på höjden och sen så har vi bedömt säkrat området. Mm. Han var ju så jävla synlig, han sprang på kanten mot oss där så att det var ju liksom... Mm. Höjden bedömd säkrad, Para. Vi inväntar order från Quintus inom kort. Vad tror du berätta? V8 slutar på vagnen nu. Ja. För vagnens vetskap så är det vi som kommer ner för höjden nu till ert höger om lagerbyggnaden. Jag hade uppfattat att ni siktade sedan länge. Slut. Klart slut. De kallar på det, Pera. Har jag slut på ammo eller? Nej. Jag kan inte... Vad om? Nej, can't I reload? Ja, jag har inga mag kvar ju. That's not good. Vicky, hur många magasin har du kvar? Okej, okay, jag har ett halvt. Okej. Okay. En sekund, stå still. Yep. Stå still. Yep. Så. Okej. Okay. Nu fick du 2 magasin av mig. Lovely. Ja, jag vet. Jag har en på som står rakt upp. Det är bara uppsättning fordonet. Så hoppas det. Jag tror det är mer ammunition i vagnen faktiskt. Ja. Ingen spana på det. Det var väl för att du inte satt i vagnen. Alltså jag säger bara dips på de här lufthålen. Men gultröttan är tillbaka på huvudvägen där vi svängde av till 5 minuter. Macky, där finns det att plocka på ammunition i vagnen. Ja men underbart, då tar jag ett gäng här. Vilka är samtidigt uppsuttna? Okej. Okay, svar alla uppsuttna. Mycket bra. Stäng rampen. Filer på honom, kolla kameran. Förutom vagnspersonalen, det är ett vart det ska. Vi har fått order att upprätta checkpoint vid gul 13. Där ska vi genomföra undersökning och egentligen en checkpointsverksamhet. Skalpan har uppmärksammat på fientlig makt, har civilpersonal som agerar i sabotagesyfte samt spaningssyfte i området. Vi ska inte släppa fri folk som beter sig misstänksamt eller har fejkade papper. Vi har ingen personal till höger om vagnen. Men du kan nog ta på sidan. Några frågor på kommande verksamhet? Nej. Riktigt bra. Det var... Nej, inte mer att det blir en jävligt rolig korsning att försvara. Var vi här borta? Jag tänker att vi kommer sätta upp... Ja, det var nu här vi var. ...pointen ganska det. Exakt där. I kartan. En fråga. Vill du ha vagnen i avskräckningssyfte i checkpointen eller vill du ha den dolt? Jag vill ha den dolt. Ja. Men med god uppsikt över checkpointen. Ja. Landslåden så vill jag att du påverkar byggnationen av någon form av rudimentär checkpoint. Ja, nu kan det. Och så, avsittning. Säker vagn. Avsittning. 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 Är
förslag jag och Macki tar då typ 30 meter fram i den riktningen. Som lite observation innan då. Ja, bra förslag. Håll er dolda. Yes, håll er dolda. Macki på mig. Ja, med. Du har varit och känd ratten i öppen. Ni ska få backa. Yep. Här har vi god observation i vägens förlängning. Vi bygger något värn eller vi bara gömmer oss bakom träden? Jag funderar på om vi ska ta till och med lite längre in i skogen. Ja. Yep. Det blir jättebra placeringar. Här någonstans. Kanske hade varit bra och så bygger vi värn. Ja. Vill du få äran denna gången eller ska jag bygga? Nej, jag kan bygga den här gången. Ta short trench, jävla big trench, den är kassa och skjuta dig. Nu ska vi bara se här. Där hade vi. Vi gör något sånt. Är det okej där eller? Det blir perfekt. Det är som att vi inte har gjort något annat här i livet. Nej, men exakt. Börja tidig ålder. Vi ser här video. Luna backen, jag har till och med satt sig i den här gången. Vad sa du? Kör sin ID-card från Tjörnare, så det ser väldigt så far. Vilken match har ni sett på någonting? Negativt, vi har god observation på vägen men vi har inte observerat någonting. Mycket bra, mycket bra. Väldigt lämplig plats också som att använda som både observations- slash understödsplats. Vi har god observation på checkpointen också, du borde se oss om du tittar på väst, nordväst. Ser det, ni fick en present. Tack. Vänta, halt, Maggi. Stanna grävandet, stanna grävandet. Japp, yep. Kan du skjuta över eller? Ja, det är precis, jag kan skjuta över där. Vad är det, vi kan inte sänka den här va? Nej, och vi kan inte. Nej, precis. Utan det blir jättebra så. Ja. Och så kommer jag göra så här. Kom igen nu. Trilla på rätt håll, träd. Trilla på rätt håll. Jag vet också att jag har ett spöke som heter Matthew McDonald som visar ett lägg för mig. Hjälp. Ja, det där blir ganska okej. Jag tänker att vi sätter ett värn i denna riktningen också. Du, mot checkpointen. Mot checkpointen och den är där. Tänker du mot vägen här typ eller? Nej, men rakt mot checkpointen. Rakt mot checkpointen. Vi ska kunna understöda när de ifall du vet när de ska gå ut ur bilen sånt, så kan vi hjälpa assistera och titta och sånt. Alltså när de står, om de står på fordon vid checkpointen. Ja. Sen har vi ett fett jävla träd där. Plats att kunna understödja från. Ja, så ja precis. Något sånt. Jag börjar gräva nu också. Bara för att gömma in oss.
Sådär. Vad tycker du? Jäklar, här har du verkligen gått all out. Kan ha trollat med sus. Ja. Tänkte bara... Gjorde med att jag grädde. Ja, jag tänkte bara, jäklar vilka fina grejer ni har fått här. Ja, men I like it. Ett parasoll hade varit fint också. Mm. Kan man skjuta genom de här näten där? Vet inte, så jag tänker att vi kan springa igenom det, så vi får springa ut till... Vad heter det? Till den platsen där om det skulle behövas. Ja. Jag bara tänker ifall man behöver använda röret som inte spränger oss själva här inne. Ja, det hade varit jävligt dumt. Jag springer bara ut och tar ner den busken där. Observationsplats upprättat. Mycket bra. Jag misstänker att de har fullt upp med rollspel hos de andra just nu. Klassisk Amastein nu. The waiting game. Det är som på riktigt. Ja, men lite så. Det är bara kexchokladen som saknas. Mm, faktiskt. Just det, glöm inte att äta och dricka om du inte har gjort det. Ja, det verkar inte vara... Jag har inte fått ut symbolen, så det verkar ju vara lugnt. Ja, eller jag fick dem nu när jag fick in på survival, så jag har halvt vatten. Jaha, måste jag gå in och kolla? Ja. Ja, just det. Jag kom in senare, så för min del är det lugnt. Jag har inte ens kommit en femtedel. Nej, ah, okej. Okay. Nozick shows a Russian ID. I guess that's a bad sign. Vad är det som du ser i Zeus, eller?
Nej, nej, utan det kommer upp som en ruta upp i höger hörna. Att de bara så shows, bla bla. Jag vet inte om jag får det för det gruppchefsrollen eller någonting kanske. Jag har inte sett någonting faktiskt. Nej, okej, okay, måste det vara det. Och därför var så här när jag hörde ni prata om något ID och grejer här innan. Jag bara, va? Vad snackar ni om? Nej, ja, nej, det fattar jag varför du är förvirrad. Ja, men det är ju ändå, så det är ju ingen skillnad. Det, så kan du också säga det. Har ni satt på stereon i vagnen, eller? Någon disco där borta. Svar, Johan Arland. Ni röjer er position. Civil fordon öster. Civil fordon öster. Där bakom. Ja. Släng du över. Jag fortsätter observera i denna riktningen. Faget. Så du understöder dem. Ser ut som en ambulans. Så vi har höger ruta där man ser vad personen heter och att, om det är valid eller inte i ID-kortet. Ja, det ser bra ut. Inga konstigheter i lasten, släpper igenom. Fordonet kommer här nu. Ja, Vickan har ner några skyltar. Det var Meja Järnholm. Jag tänker inte med en ambulans. Jag tänker inte med en ambulans. Jag hör så du observerar ett flygplan. Flygplan? Eller är det bara att det regnet som är väldigt konstig ambient för mig just nu? Bedömt förmodligen bara regnet, vi har ingenting här borta.
Israel Gurman, ni kan omplacera er som ett avskräckande element. Ja, det är uppfattat. Någon önskvärd riktning, frågas kom. Nej, men om du kör ner till vår lilla sandsex-delar så kan jag peka in det på en bra plats. Som dyker upp här snart, om det dyker upp någonting överhuvudtaget, eller vad som händer. Ja, det ska vi göra också, det ska låsa allt. Vi är i vårt värld nu och vi vill leva med om något krig. Du, du, vi, du, dum, dum. Är det obligatorisk allsång på söndag eller? Japp. Ja, och börja träna. Jag brukar alltid förstå för allsången, men det är lite svårare när jag är gruppchef. I vanliga fall. Vilken? Kom! Jag ser någonting grönt. Ett träd? Nej. En vicke? Det är väl inte gröna, för fan. Tar du vicke? En ett maskeringsnät? Ja! Ja! Okej, min tur. Jag ser någonting grönt. Rätt! Jag ser någonting grönt. En kaosbördötta? Nej. En blodhund? Ja! Jag ser någonting grönt. Är det gräs? Rätt! Jag ser någonting blått. Himmel. En blå sippa. Tänk på att den är fridlyst. Jag har precis pratat allemansrätten med mina kids på jobb. Gumma, samtliga blå sippor du ser inom siktet. Bekämpa. Framåt. Uppfattat, säker av området. En gång en båt, men det var för länge sen, så länge sen.
Jag meddelar att jag hör absolut ingenting från Adam Quintus. Bosnet har varit extremt tyst ikväll. Kolla fullständigt med. Jag tänker att vi anordnar turkisk oljebrottning i Bollhavet på vagnen. Nu snackar vi. Det kan inte bli, låt dem här bli exalterade när han sitter typ 50 meter bort från när jag är i ett annat värn. Vilket du är strängt förbjuden för att delta. Kan någon förklara för den oinvigna vad exakt betyder det? Turkisk oljebrottning. Turkisk oljebrottning är en fullkomligt normal aktivitet som pågår utan någon form av homoerotik. Deltagarna är extremt inoljade, muskulösa män. De har på sig i princip stringtrosor där de försöker få tag i varandras röv för att flippa varandra på ryggen. Inkommande fordon kommer in efterifrån. Lastbil. Österifrån. Ska vi byta? Ja, det kan vi göra. Får du titta lite? Spännande grupp. Ja, jag är med. Vill att vi kommer under stadion. Tar jag. Ja, för mig. Ja, på din vänster sida. Taget. Linje, riktning 100 grader. 100 grader. Vänster förbi honom. Taget. Vi säkrar du resten, vi täcker. Säkrar du resten, vi täcker. Lastbil säkrad. Jag och Macki håller fortsatt östlig riktning längs med vägen. Macki, ta och flytta lastbilen så vi får ut den från checkpointen. Ja, man bara... Jag skiter i den lastbilen. Ja, det tror fan det. Tillbaka till fordonet. Ja, tillbaka till fordonet.
för att upprätta en checkpoint. Adam Quintus. Får den höger! Ja. Så, då har vi kört klart dagens träning. Det hände
ju lite grejer där på slutet, om man säger så. Herregud. Jag tror inte jag var den som sköt fordonet. Någon som fick det. Eller fick vi det ens? Det är ingenting registrerat i alla fall. Någon fick det i alla fall. Åh jäklar, kolla 19 och 18 är de då efter fullt upp. Ja, nej, men som sagt, om inget annat så imorgon så kör jag lite Star Citizen och då blir det på engelska. Och imorgon, så här, på söndag så kör vi operation för armagruppen och då är det svenska igen. Tills dess så säger vi väl helt enkelt ha en trevlig kväll och fortsatt trevlig vecka. Så ses vi när vi ses. Ha det gött.